-5 grader ute, snö, kallt och friskt. Jag tänkte vad passar bättre än att baka pizza. Vi ska göra det på klotgrillen idag. Dagen till ära har jag ett sprillans nytt galler. Så här blankt kommer det aldrig vara framöver. Det andra hade varit med rätt länge så det var dags att byta. För att baka pizza behöver man en sten. Jag har köpt en sån här. Jag kan ta den rena sidan, ser bättre ut. Det här är en så kallad Fredstone. Den är himla bra för att den blir varm men den blir inte skållhet. Vi lägger den på gallret här. Vi bygger en eld under och jag ska visa hur. För det är specifikt hur man eldar när man vill baka en pizza som skiljer sig från när man grillar vanligt så att säga. Så vi kommer få en bra värme, en hög temperatur. Inte bara sån här low and slow stugvärme på 120 grader utan nu ska vi brassa på ordentligt. Jag kommer använda kol. Jag har en laddning här, jag vill testa Texas Longhorn. Jag kommer nog att lägga in en vedklabba också. Jag ska förklara varför och framförallt ska jag förklara var jag lägger vedklabben. Så idag kommer vi inte så mycket att fokusera på degsammansättning eller topping, det får man välja själv. Utan det är just själva grillandet i klotgrillen. Det som är bra med den här stenen är då just att den blir varm men den blir inte skållhet. Och det finns en poäng med det för att man vill ju ha degen på undersidan bakad precis lagom. Men inte bränd och framförallt så ska toppingen på ovansidan också bli precis rätt tillagad. Så vad vi kommer göra är att bygga en eld i en ring kan man säga. Jag behöver inte bygga någon sån här skorstens eller raketbränslemotor precis under stenen för då kommer jag ändå bara bränna botten. Utan det viktiga är att skilja på radiell värme och konvektionsvärme. Konvektionsvärme är det vi vill utnyttja idag, det vill säga vi vill få varmluft upp och runt och över. För att degen är ganska tunn i sig, i alla fall den här pizzan jag knådar ut. Den blir klar i tid. Det som behöver mest värme utan tvekan det är ovandelen, det vill säga toppingen, smälta osten, få en fin skorpa och framförallt få värme igenom. För det är rätt mycket, alltså fuktighetshalten i grönsaker och liknande behöver lite mer tid. Så det som är viktigt att tänka på det är att vi ska ha ovandelen färdig. Underdelen, det vill säga precis lagom bakad och precis lagom lätt bränd deg, den kommer att sköta sig själv. Men den här stenen gör stor skillnad, så köp äkta vara, köp inte någon sneakversion. Jag vet inte exakt vad materialet är i denna, men den är väldigt lätt. Men jag har provat också när jag har testat att känna på den så att säga. Man kan inte ta i den med bara fingrarna, men den blir inte så skållhet som en keramisk sten skulle bli och det är just det som är poängen. Allt för att få en precis lagom jämnt bakad pizza. Men nu tänder vi igång lite kol här och sätter på en rejäl brasa och så ska vi se hur det utvecklar sig. Ja, det börjar ta sig bra. Som ni ser har jag byggt en hög här just nu. Det är mest för att få fart på all kol. När det är igång så kommer jag platta ut och lägga det som en slags lite tjockare i utkanten och lite grundare eller inget alls i mitten. Jag kommer även att lägga på lite ved. Jag har ekved här. Veden har jag just för att få extra hög temperatur och som jag sa tidigare så vill jag ha konvektionsvärme, det vill säga värmen ska gå upp här, varmluft upp över för att det tar längre tid att tillaga ovandelen av pizzan än underdelen. Så jag kommer lägga de här klabbarna så här i ytterkant sen för att få ännu mer värme här ute. Och det är så att det är mycket mer värmeenergi i veden än i kolen, det är därför det brinner hetare. Sen behöver man inte lasta på hur mycket som helst för då kanske baljan slår sig här, men 2-3 klabbar brukar funka bra. Jag ska bara få fart på den här först.
Jag har även lagt på klabbarna här veden just för att förvärma den lite grann för att få upp den i temp så att allting är klart någorlunda samtidigt här. Det fungerar ju alldeles utmärkt att köra briketter också självklart. Jag tog mest kolen för det var jag hade nära till hands och jag vet att jag ska inte grilla mer än i 20-30 minuter på hög värme så då funkar kolen utmärkt. Ja, nu börjar det ta sig bra. Jag vill ju få till en bra glöd, inte elden i sig, så det tar en liten stund till men snart har vi fått till det bra här. Jag lägger på någon vedklabbe till faktiskt. Så. Så, nu ska vi börja lägga ut de här. Se om vi kan få en liten ring här. Det är väldigt bra med sådana här tjocka handskar. Lite kol som inte har börjat tända sen. Jag lägger in det i mitten för att få lite fart på det. Sen tar vi ut det lite grann och sen ska gallret på och sen pizzastenen för den behöver värmas upp också. Ja, 5-10 minuter sen så kan vi nog börja köra. Där, nu ser det bra ut tycker jag. Nu ska vi fördela om lite här. Jäklar, nu är det varmt här. Så, bra glöd, pizzasten på. Nu får det stå här lite grann. Jag ska strax lägga på locket med så vi får rejält med varmluft. Så där, första pizzan på. Gå in och preppa den andra, sen lägger jag på locket här. Är det nu så när man lägger på locket att det här ventilen inte räcker för att få luften, elden att andas ordentligt så brukar jag lägga den med en sån här glipa som ni ser för då får vi bra genomflöde hela tiden. Bra hetta, locket stänger in all varmluft som bakar pizzan men vi får ändå elden att andas maximalt så det är ett klassiskt knep. Om man inte köper en sån här separat pizzatillsats som också finns. Första pizzan har legat säg 4-5 minuter max. Och ser ju kalasfin ut här. Ska vi få med den upp. Och så går vi och hämtar nästa. Men snabbt och smidigt är det. Det här är kul sätt att grilla just för att det inte tar så lång tid för en gångs skull. Så det är snabbt och smidigt att grilla pizza på den här klotgrillen. Bara man har en sån här Fredstone som jag tycker ni ska skaffa. Den är helt suverän. Tar 4-5 minuter per pizza. Vi hade en rejäl glödbädd som ni såg. Rejält med kol. Jag föreldade ved också och la ett par i en ring runt så att säga. För jag vill ha en varmluft att gå upp och runt och tillaga pizzan på ovansidan. Och det är kul att göra för man kan lägga på precis vilken topping man vill som alltid. Så nu ligger den andra och gräddar här och sen snart så blir det middag. Men prova gärna hemma. Kul att ni kollade.